Du måste bajsa! Jag har bajsat. Jag har släppt på stolen bara. Jag önskar att jag hade satt toalett toa. Helt ärligt. Toalett toa? Du har börjat toalett stola! Enemy spotted. Vibe. Smoke, smoke, hallå? Jaha. Oj, sist oh my days. Helt ärligt, annars kan jag vinna Guinness World Record för snabbaste shit. Jag måste fan, nej, det här kommer säkert vara såhär diarré eller någonting för jag åt spicy noodles. Nej, ja. grabbar, det kommer kanske vara så här. Det kommer kanske vara så här. Jag kan inte gymma. Jag åt spicy noodles. Jag åt spicy noodles. Grabbar, jag åt spicy noodles. Det kommer vara så här diarré eller någonting. Okej, okej. Göm dig, Peppe, jag går och bajsa. Det kommer. Ska jag? Jag göm dig, jag går och bajsa. Det är fucking shit. Kör, ingen. Och vi där kommer dö. Det var öppna inte dörren, öppna inte dörren. Öppna inte dörren. Eller öppna dörren, öppna dörren, öppna dörren, öppna dörren. Bollen. Last round before the switch. Kör sakta nu, kör sakta. Kan han droppa annars armor eller? Alltså, ska. Eller hur mycket armor har han? 101. Och han har inte många abilities. Eller han har en ability som saknas. Ja, det är lugnt. Grabbar, kör på fix. De har inte pengar. Jag säger, den annars kommer tillbaka. Han kommer inte såhär wipe out. Nej. Ja. Det är såhär blött. Ja, det är fortfarande båda såhär. Han är såhär buttnig och sitter sig ner.